God morgon. Hur svullen är jag? Jag är helt svullen här och här. Idag är det tisdag, jag har precis klivit upp. Klockan är efter 9 någon gång. Ni kanske undrar varför jag håller på med det här. Men det är för att igår natt så var jag väldigt ledsen. Och när jag gråter, då svullnar mina ögon upp. Det var inte så illa i alla fall, vilket är tur för att jag har ett möte idag. Jag tycker det är viktigt ändå att prata om att ja, även jag har skitdagar. Alltså det är inte en dans på rosor alla gånger. Jag är ju så glad att jag har flyttat ner hit och jag har absolut inte ångrat jag för 5 himla öre. Jag trivs väldigt bra. Men det är ju en jättestor omställning att packa sina grejer och flytta till andra sidan landet. Till en helt ny stad. Det är en stor omställning och jag har märkt att jag har problem med stora förändringar. Jag har bott här nu i 20 dagar typ. Och ja, alltså det har varit upp och ner. Alltså med humöret och haft humörsvängningar. Vilket jag aldrig har annars. Men det är ju just för att det är så mycket nytt. Och men liksom bara det att när jag bodde hos mina föräldrar, så långt ögat kunde nå visste jag vad allting var för någonting. Jag visste hur man tog sig överallt. Men här måste man ju lära upp det på nytt. Alltså lära känna ett helt nytt ställe. Så att nu när jag liksom står i min lägenhet, jag vet typ inte vad det är som är utanför. Och det är så konstigt att känna den känslan. Medan när jag var hemma och jag stod i min friggebord, visste jag vad allting var utomhus. Alltså jag kände till hela området, ni förstår. Men det är ju så, det är ju naturligt. Jag har knappt bott här länge liksom. Och det tar ju liksom tid att lära känna ett nytt ställe. Så att jag är ju absolut med på det liksom. Det är inte så att jag förväntade mig att ja, men bara på några dagar så skulle jag kunna allting, veta allting och ta mig överallt. Liksom utan GPS, alltså så här. Men det är inte bara det som gjorde mig ledsen, det har varit alltså flera saker samtidigt typ. Ja, så är det liksom att man har inte alltid bra dagar. Men det ska inte stoppa den här dagen. För att det var igår. Det är en ny dag idag. Vi kan prata lite om det nu. Vad det var liksom. Men sen så vill jag bara släppa det och ha en rolig dag. När jag var ledsen så pratade jag och Carl jättelänge om allting. Och jag kunde prata ut. Så att ja, nu känner jag liksom att jag kan gå vidare. För tillfället. Ja. Jag tycker det är extremt skönt att ha liksom, jag vet inte hur man ska säga, men Carl har ju så mjuk i sin personlighet och det kanske är svårt att se liksom via en kamera. Men han är liksom så himla bara mjuk och snäll och genomgod i personligheten och lyssnar och pratar och kommer med råd och vill prata liksom om det och tröstar och så det är fin kille, verkligen. Mm. Men nu tänker vi på glada tankar. För jag vill inte gråta för att jag är redan lite svullen liksom. Men idag är det en rolig dag. För att vi har lite saker jag ska göra. Jag har bland annat ett möte klockan 1. Och sen så när Carl kommer hem, då ska vi åka och kolla på ett soffbord. Jag är så himla taggad. Och jag hoppas verkligen att vi beställer ett idag. För jag tror inte att vi kommer komma hem med ett. För att det är på Miro. Man får välja om man vill ha ett fyrkantigt bord eller ett runt bord. Sen får man välja vilken marmorskiva, alltså färg man vill ha. Det finns svart, grå och vit tror jag. Och sen får man välja vilken färg man vill ha på liksom benen. Alltså ifall man vill ha svart, guld eller silver. Så att sen när man har bestämt det så kan man beställa det. Och då tar det typ 2-6 dagar. Och jag är så taggad för att vi har pratat om ett nytt soffbord jättelänge. Och först tänkte vi att vi ville ha i den här gröna färgen. Alltså grön marmor. Men vi kom fram till att det inte var så smart. För att är det så att vi vill byta liksom färgtema, vilket antagligen har hänt någon gång, så är vi fast med ett grönt marmorbord. Så att det vi tänker är ett svart marmorbord, för att det är lite mer neutralt. Så att det kommer bli jättebra. Men vi vet dock inte om vi vill ha runt eller fyrkantigt. Just nu så lutar det mer mot runt.
Men nu ska jag ta och fixa mig lite. Alltså sminka mig lite grann så att jag sen ser lite fräsch ut inför det mötet. Nu ska du få på dig kläder. Jag har riktigt bra kläder hos Anton Wallon. Så den här... Skärpar Steve Madden-kängorna. Ja, det jag tänkte att du skulle tycka så här. Jag gjorde bara lite smink, alltså lite concealerpuder och sen rougebronzer och highlight liksom. Så ingen CC-cream eller något sånt där. Och sen mina ögonbryn har jag ju färgat, så de behöver jag inte göra. Och fransar har jag, så att det här blir ju jättebra. Klockan är 9:15. Och det jag jättegärna vill göra nu, det är att jag vill gå till Gina Tricot. För att jag har spanat in några plagg där ett tag. Och jag vill jättegärna ta och testa dem i butik för att se... Alltså sen med storlek och så, ifall det kommer funka på mig. Det är dels en kappa, en höstkappa. Och sen så är det ett set med en tröja och en kjol. Så ska jag ta och sätta på mig och typ borsta mitt hår förslagsvis. Så där, nu ska jag ta och bege mig. Men jag ska bara ta och visa vad jag har på mig. Dagen till ära. Wow, jag har en Tom Hope hoodie. Jag har en jeansjacka från Naked. Jag har min Noella-väska. Ett par byxor, bootcut från Chiquelle och... ett par vita chunky sneakers. Så. Let's go. Nu vet inte jag vart Gina Tricot ligger. Så jag behöver ha en GPS. Vilket väder, det är på riktigt kallt. Det trodde jag inte. Alltså det blåser liksom kalla vindar. Åh, kär någon. Jag känner mig typ sjuk också. Men jag tror det är för att jag grät igår. Så mitt ansikte känns typ konstigt. Way! Jag hittade en av grejerna, alltså kappan. Och jag är så nöjd, jag köpte den ju obviously. Det tråkiga var bara att de inte hade den tröjan och kjolen. Så att jag så här googlade ifall det fanns en Gina Tricot någon annanstans i Karlskrona, men det gjorde det faktiskt inte. Jag blev faktiskt lite förvånad för att utanför Karlskrona så finns det några typ köpcentrum, men de hade inte Gina Tricot. Så att då får jag helt enkelt ta och beställa de två plaggen. Ni såg ju hur kappan var, den var liksom beige och vit. Jag är ju besatt av beige. Och det är samma gällande den, det sättet. Det är också beige. Jag faller ju pladask för beige. Alltså så himla typiskt. Nu när jag går in på Gina så är givetvis min storlek slutsåld. Jag skulle ha beställt igår. Ja, det blir inget sånt sätt, men det är nog för det bästa. Jag sitter här vid skrivbordet och jag har redigerat på en video. Så att den är på rendering nu och den ska upp lite senare. Alltså inte idag. Utan jag ska skicka iväg den för godkänning. Klockan är 10:45. Jag har mitt möte klockan 1. Och nu under tiden, jag vet inte, jag ska typ ta och plocka undan. För igår kväll så käkade vi hasselslash. Det är en holländsk grej som Carl fick prova igår. Så till er som inte vet det så har ju jag en holländsk mamma. Här har vi hasselslash. Det är liksom choklad. Det är mjölkchoklad. Så lägger man det på mackan. Det är så himla gott. Men det finns inte bara alltså, choklad. Utan det finns lite fruktiga, mintiga smaker också. Det är jättegott. Och i Holland är det så stort. Alltså går man i mataffärer så är det stora aisles. Liksom gångar fulla med hasselslash. Men jag tänker att medan jag väntar på att min video håller på att rendera. Så ska jag ta och plocka ordning lite. För att det gjorde vi inte igår kväll. Förresten. Alltså vi har kvar lite godis. De här älskar Carl, men ärligt talat, jag tycker de smakar diskmedel. På riktigt alltså. Han åker. Är det ingen post? Man vill ha post. Spela på det, det kan ju visa sig att det är... Jag har precis pratat med mamma efter att vi hade mötet. Och nu så här fick jag ett mail från Liseberg. Ni vet, de skickade ju det här att jag är utvald. Och
Då har de skickat en video på mailen här. And I'm terrified. Jag är mörkrädd. Jag vet inte om jag vågar detta alltså. Jag får visa Karl när han kommer hem. Men alltså nej. Jag är tårögd. Oj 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 hörni, det kom lite post. Ja det är ju ofta. Jag beställde ju typ det igår. Det är från MK. Och det är två silkesklänningar. Jag har varit jättesugen på att köpa typ så här silkesklänningar för att ha typ så här en stickad tröja över nu till hösten. Jag tror att det kommer bli så himla fint. Jag vet att Bianca Ingrosso brukar ha så här silkesklänningar. Jag tycker att det är så himla fint. Så den första är beige och så har den svart spets. Och den ser ut så här och så har den en slit. Alltså tänk det här, så har man en stickad tröja över typ beige och sen så ett par svarta stövlar. Alltså det kommer bli så fint. Och jag köpte även samma i svart. Alltså, så fint. Jag är jättestann på den. Sen, det här. Oj, vad tungt. Detta är från Daniel Wellington. Alltså, jag älskar deras klockor. Jag har armband från dem. Jag har ringar. I'm a big fan. Let me tell you. Åh nej, den är sönder. Oh no. Oh yes, den är jättesönder. Nej. Bästa Lisa, här får du två av våra sprillans nya Iconic Link som lanseras idag. Hoppas du gillar dem lika mycket som vi gör. Stor kram Daniel Wellington teamet. I'm so excited. Alltså. Åh, det är guld också. Nej. Alltså titta på det här. En vit och en svart, vilket är klockrent. Alltså. Nej men jag typ dör. Jag har varit sugen på en lite mer så här rejäl klocka. Här har vi den. Dock så är den lite stor alltså. Jag vet inte om det går att lösa på något sätt. Det kanske går att lösa själv. Oj. Oh, alltså ser ni? Tusen tack. Som sagt, jag älskar ju Daniel Wellington. Alltså det här är så snyggt. Klockan är 16:30 och jag är nu på väg hem efter att ha varit på ett litet ärende, möte, ärende, jag vet inte vad man ska säga. Men jag är på väg hem och vi får se när Carl kommer. Alltså igår fick han sluta tidigare så jag vet inte om han är hemma redan, men antagligen inte. Vi får se. Men det gick bra i alla fall. Hej! Vlog husband is back. Vad ska I'm vi göra back nu? From work. Yes. Vi ska kolla på ett soffbord på Mio. Yes. Och där är Mio. Mm, varför kör de inte soffbordet till oss väl? Jag behövde GPS för att ta mig till Gina Tricot. Vad jag menar så var det ligger. Det visste inte jag heller. Jag visste inte ens att vi hade det i stan. Men det kanske är för att jag är kille och inte kan köpa kläder. Det fanns någonting jag ville ha, men de hade inte det. Nej. Och jag hade väntat, för jag hade lagt in det i min korg på hemsidan. Men jag ville prova det, så då väntade jag tills idag. Och så gick jag dit, och så hade de det inte i butik. Och då tänkte jag, okej, men då kan jag åka någonstans för att kolla i en annan Gina Tricot. Men nej, det finns ingen annan Gina Tricot här. Så nej. Då går jag hem och jag kollar på Gina Tricot igen på hemsidan för att jag skulle beställa. Så är det slut. Och då får det slut i min storlek. Jag skulle beställa igår. Det var karma. Det var inte menat. Du förmodligen inte har den. Oj, köpa en GT. Så kan jag också göra. Åh, jag vill ha chicken nuggets. I want my chicken nuggets. Even though I look like a burnt chicken nugget, I still love myself. You look like an unfried chicken nugget. Yes, I'm an unfried chicken nugget. And I still love myself. Yes. Men det här var ändå mycket bättre än det 80. Ja, det är ju större. Ja. Ja, jag menar 85 blir bra som runt, om vi vill ha runt. Ooh. Alltså det är också rätt trevligt faktiskt, eller va? Jo. Jo, det är det här. Runt eller fyrkantigt? Runt eller fyrkantigt, jag vill ha runt.
Jag var fyrkant, tror jag. Ändå så här skivan, den är ju inte så här kolsvart, vilket då är det ju snyggt. För att soffan är ju grå. Det här bordet är mycket mer stabilt. Fast har vi kollat på det runda? Ja, jag klämde på det där runda. För det här är riktigt löst. Det fyrkantiga vi har, det är 100. Ja, men det, alltså, eller det hur? Är mindre. Det andra är 100, det är en gång en. Ja, för att... Så det kommer fortfarande bli mindre? Ja, mycket mindre. Ja, alltså, så det är bra. 20 centimeter åt båda hållen. Ja, men då är det ju okej. Okay. Vi kan ju fortsätta gå tills vi kommer till prenumerationsgrejerna. För sen i kassan så säger vi... Alltså, om du nej, du går ju och pratar med de här. Det står en tjomme där. Ja, men kolla på hemsidan om det finns inne fortfarande. Eller om den är borta. Jag kan inte bara prata med dem. De är runt hörnet, Lisa. Jag vet att det är läskigt att prata med människor. Jag har inga problem med det. Okej, okay, kör på du. Ja. Vi har blivit med soffbord alltså. Det var mycket mer bättre skötselgrej som jag trodde. Ja. Det är ju som att vi fått ett barn typ. Så man får inte använda Ajax-rengöring, utan man ska ha grönsåpa. Det ska vara naturligt. Vi köper grönsåpa för att ha det. Det är inte den som var utanför oss. Ja, men jag tror nog det finns fler släp än ett. Ja, nu ska vi snacka lite. Bordet är inburet och givetvis så fick vi hjälp för att jag kunde inte bära det. Alltså det var så fruktansvärt tungt. Står det på hur mycket det är? Ja, men det vet vi redan. Men Kevin hjälpte oss, det var ju för härligt. Ja, nu får vi hoppas att det inte har knäckt. Hade du inte förvånat mig att jag betalat. Ska vi fixa mat eller? Mums. Alltså det här är potatiskroketter. Men alltså jag har i hela mitt liv kallat dem för bomber och jag har plattat till dem. I'm that person. Är det bara jag eller? I want my chicken nuggets. Nu har vi våra burnt chicken nuggets. Burnt chicken nuggets. Den har spräckt hela här. Mm. Alltså jag orkar inte. Mm. Den är helt spräckt. Mm. Så det som precis har hänt. Vi höll på att sätta ihop det här bordet. Och så när vi väl öppnar liksom själva kartongen med skivan så ser vi då att först så är det en liten del. Alltså lite av ytan som är lös. Så att jag, först trodde jag bara att det var det. Sen när jag tittar närmare så ser jag att det är fruktan spräckt över hela. Den är fruktan i två delar. Alltså jag börjar hata soffbord. Alltså jag känner ett agg. Alltså det är så tröttsamt. Jag blir ledsen i ögat. Så nu måste vi liksom ringa dem. För att typ reklamera. Får ni? Ja, på något sätt. Nu hörni tänkte jag ta och avsluta den här videon. För att vi ska... Först flytta sängen för att imorgon kommer målare. Jag är livrädd. Jag kommer vara här själv, min målare. I'm terrified. Jag tror du klarar det faktiskt. Ja. Och sen ska vi gå och lägga oss. Så jag tänker att jag ska avsluta här. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt det varit kul att hänga med idag. Även fall det skett sig totalt med det där soffbordet. Hoppas att ni tyckte det var kul och kolla. Så fan har det så jättebra. Karl vinkar. Hej då.